Du ska göra en film eller en presentation med bild och ljud och visa den på It's Learning. Och jag ska visa dig hur du väldigt enkelt kan göra det med hjälp av YouTube. Jag ska visa tre olika varianter. Variant nummer 1 med hjälp av webbkamera. Variant nummer 2 genom att spela in filmen i förväg och sen ladda upp den på YouTube. Och variant nummer 3 är med hjälp av PowerPoint. Och sen väljer du själv vilken av de tre varianterna som passar dig. Det kan ju förstås verka lite läskigt att ladda upp din presentation på YouTube. Du vill väl inte att hela världen ska se din presentation? Men YouTube har en väldigt smart finess. Om du väljer att du vill lägga din presentation olistad så är det ingen som kan hitta den i några sökningar, utan enda sättet att komma till den det är via direktadressen. Och den adressen är det från början bara du som har. Och det praktiska med YouTube, det är att YouTube också har en funktion där den bearbetar filmen och skapar en spelare som är väldigt lätt att bädda in på ett slagning. Vilken variant du än väljer så behöver du kunna logga in på YouTube för att ladda upp din film. Och loggar in det gör du med ett Google-konto. Enklast är det om du redan har en Gmail-adress, men annars kan du behöva skapa dig ett Google-konto. Så då går vi raskt över till variant nummer 1. Webbkamera, alltså en liten kamera som du kopplar till datorn med en USB-sladd. Och det kan också funka bra att använda den inbyggda webbkamera som nästan alltid sitter i locket på en laptop. Nu är jag redan inloggad och det ser du på att min bild visas här uppe. Annars hade här funnits en knapp för att logga in. Så när jag klickar på ladda upp så kontrollerar jag att olistat är valt och sen klickar jag på inspelning med webbkamera. Och då blir det liksom bara svart. Och här brukar jag börja med att högerklicka och så välja att jag vill göra inställningar. Och för det första då så behöver jag bocka i att YouTube ska få lov att använda kamera och mikrofon. Eftersom att jag sitter vid en laptop men har kopplat in en extern webbkamera så måste jag dessutom välja vilken kamera som ska användas. Så det gör jag på den här kamerafliken. Och här kommer den faktiskt ihåg att jag valde min inkopplade kamera förra gången jag spelade in. Och sen kan jag också klicka på mikrofonfliken för att kontrollera att det är rätt mikrofon vald. Och sen stänger jag den. Och sen tar jag och klickar på påbörja inspelning. Och nu har det börjat bli kväll här och jag ser att min bild är alldeles för mörk och grynig. Så egentligen borde jag inte spela in den här presentationen just nu, utan jag får vänta till imorgon ifall jag inte har någon lämplig lampa att sätta upp. Men eftersom jag bara visar så tänkte jag att jag gör det ändå. Du ser att så fort jag klickade på börja inspelning så började den spela in här. Men det här är ju bara min test, så jag tar och klickar på sluta spela in. Och sen så när jag är redo att verkligen göra min presentation så tar jag och klickar på börja om. Hej hej, jag heter Åsa. Och sen klickade jag på sluta spela in igen. Och sen kan jag klicka här för att se om jag är nöjd med min inspelning. Och om jag är det så klickar jag på uppladdning. Nu föreslår alltid YouTube att en inspelning gjord med webbkamera ska heta videoklipp från webbkamera. Och det är inte sådär superbra, utan jag vill istället att den ska heta presentation. Och sen kan jag skriva en undertext om jag vill. Och så kontrollerar jag här att det står olistat. Och sen när jag är klar så klickar jag på spara ändringar. Mina ändringar är sparade så jag kan klicka där det står presentation. Och så kan jag se min lilla presentation. Den blev ju ruskigt kort. Variant nummer 2 är att spela in filmen i förväg och sen bara ladda upp den på YouTube. Och du kan spela in med i stort sett vilken kamera som helst som kan spela in film och spara den i ett digitalt format. Det kan vara till exempel en mobiltelefon, en digital kamera eller en videokamera. En viktig sak att tänka på när du spelar in det är att du använder ett stativ. Och om du inte har ett stativ så försök att bygga upp någonting av böcker eller klossar eller något så att kameran står stadigt. En annan sak som är bra att tänka på det är var du har ljuset. Se till så att du inte har ljus i ryggen för att då blir det ett starkt motljus, utan försök sitta så att du får ljuset framifrån. Och sen en tredje sak som är bra att tänka på det är att försöka ha en relativt lugn miljö när du spelar in. Jag har till exempel gjort så att jag har hängt upp ett lakan över bokhyllan här bakom mig.
Om jag vill ladda upp en film som jag har spelat in med en annan kamera så behöver jag allra först föra över den till datorn. Och det gör man ju normalt med en USB-sladd. Eller genom att ta kortet ur kameran och sätta det i datorn. Men sen så går jag som förut in på YouTube och klickar på ladda upp. Och liksom förut så ser jag till att kontrollera att jag laddar upp olistat. Och sen klickar jag på den stora knappen här, välj filer du vill ladda upp. Och så letar jag upp mitt filmklipp, här har jag det. Väljer det. Och sen har jag gott om tid på mig att skriva vad den ska heta. Och att skriva en undertext ifall jag vill det. Och som du ser så räknar YouTube här och talar om för mig hur lång tid det tar att ladda upp och hur lång tid som återstår innan den är färdig. Så jag får helt enkelt vänta. Kanske gå och ta en kopp kaffe. Och efter att klippet har laddats upp så ska det även bearbetas. Och det kan ta väldigt olika lång tid beroende på hur hård belastningen på YouTube är. När uppladdningen till sist är klar så får jag upp förslag på videominiatyrer. Det vill säga den här lilla bilden som visas innan man kör igång filmklippet. Och där kan jag välja en där jag inte ser totalt galen ut genom att klicka på den. Och sen kan jag klicka klar. Och då är min presentation uppladdad på YouTube. Variant nummer 3 är att du använder PowerPoint. Va? PowerPoint är väl inte film? Tänker du kanske lite häpen. Nej, PowerPoint är inte film. PowerPoint är bildspel. Men i PowerPoint kan du spela in berättarröst i ditt bildspel och sen går du att spara det i ett filmformat och då går också PowerPoint att ladda upp till YouTube med samma enkla hantering. Om du väljer metoden med att göra en film från PowerPoint så gör du först en presentation precis som vanligt. Du kan använda animering och övergångar ifall du vill det. Jag tycker du ska tänka på att göra texterna rätt så stora. På så vis så blir de läsbara även om filmfönstret är lite mindre. Jag har valt att använda storlek 44 i mina texter här. När presentationen är färdig så ser du till att du har en mikrofon inkopplad. Och sen klickar du på fliken bildspel. Och här väljer du spela in bildspel och starta inspelning från början. Då kommer det upp en liten ruta som frågar vad du vill spela in. Och du vill spela in allt. Du vill spela in både tidsinställningar och berättarröst. Och sen klickar du på starta inspelning. Och det som nu händer, det är att din presentation visas i fullskärmsläge. Och allting som händer på skärmen kommer att spelas in. Så när en animering kommer upp så spelas den också in. Och samtidigt så spelas din röst in. Och om du tittar allra högst upp på skärmen så har du en liten inspelningskontroll allra högst uppe här. Och här kan du välja att du vill gå till nästa bild. Och här kan du också välja att du vill ta om inspelningen ifall det är någon bild där du inte blir nöjd med inspelningen. Här kan du också välja att du vill pausa din inspelning ifall du behöver en liten stund att tänka efter. Och det enda du nu behöver göra det är att gå igenom din presentation bild för bild och berätta till dina bilder. Och när du kommer till sista bilden så antingen så trycker du på Escape när du har pratat färdigt eller så trycker du framåt ytterligare en bild. Så kommer du tillbaka till PowerPoints arbetsläge. Och då kommer du att se att du har fått små högtalarikoner på alla dina bilder som talar om att det har spelats in röst till bilderna. Du kan klicka på en högtalarikon för att spela upp ljudet för just den bilden. Men ännu bättre är det om du klickar här uppe på Spela upp från början så får du se hela din presentation i ett svep och kan se så att allting stämmer. Och om du är nöjd med den, ja, då tar du och väljer arkiv och exportera och skapa en video. Och här, om den nu ska laddas upp på YouTube så rekommenderar jag att du väljer det översta alternativet, alltså för dator och HD. Och sen så ser du till att du väljer att du vill använda inspelade tidsinställningar och berättarröst. Och så klickar du på skapa video. Och då ser du här allra längst ner i PowerPoints fönster att den jobbar med att skapa en video. Nu spelade jag in extremt kort och bara liksom en testversion på mina bilder. Det här tar i själva verket ett par minuter. Men nu kommer det att gå väldigt snabbt och när den har slutat räkna, då är det färdigt och min film är klar
Och det enda som jag behöver göra, det är att gå till YouTube och klicka på ladda upp. Se till att jag väljer olistat och sen klicka och välja filen och ladda upp den. Precis så som jag visade tidigare med kamerafilmen. Oavsett vilken av de tre varianterna du valde så har du nu ett filmklipp som ligger på YouTube. Och nu ska jag visa hur du gör för att bädda in det så att det blir synligt i en kurs inne på It's Learning. Jag kommer att bädda in i en diskussion, men med exakt samma metod går det att bädda in även i en anteckning eller på en anslagstavla. För att kunna lägga in presentationen på It's Learning behöver jag ha adressen eller inbäddningsadressen till filmklippet. Och du kommer ihåg att jag valde att lägga dem olistat, så de är inte så himla lätta att hitta. Men för att hitta adressen till ett av mina klipp så ser jag till att jag är inloggad på YouTube. Och sen klickar jag på den lilla menyn i denna kanten och väljer min kanal och mina videoklipp. Och då får jag upp alla mina videoklipp, även de som är olistade. Och de hade ju alltså varit osynliga om inte just jag hade varit inloggad här. Så att någon annan som loggar in kommer inte kunna se dem. Sen väljer jag vilken presentation jag vill använda. Jag tror jag tar den. Tar och pausar den. Och så klickar jag här under där det står dela. Och då får jag delningslänken här. Så jag tar och markerar den och högerklickar och kopierar den. Och sen är det bara att hoppa in på It's Learning, och i den här kursen var det så att jag skulle lägga in min presentation i en diskussion. Så jag tar och öppnar den diskussionen. Och så väljer jag att starta en ny tråd och skriver en liten rubrik. Och så klickar jag i den stora rutan. Och då ser du att här uppe så står det infoga, och om jag klickar där så en bra bit ner så står det infoga webb 2.0 innehåll. Den ska jag använda. Och här finns lite olika grejer där man kan infoga saker från internet. Men jag vill ju använda den översta, det vill säga infoga från YouTube. Så jag tar och klickar där och så högerklickar och väljer att klistra in adressen eller delningslänken som jag just kopierade. Och sen klickar jag på infoga. Och nu ser det lite fult ut, för filmen kommer inte att visas förrän jag har sparat. Så jag får ta och gå längst ner och klicka på spara. Och sen så kan jag klicka igen för att se så att allting har blivit rätt. Och då ser jag att min presentation dyker upp här. Och då är jag i stort sett i mål. Sådär ja, det var väl inte så svårt. Det är egentligen nu det svåra börjar. För nu måste du fundera ut vad din presentation ska handla om.